ska vi se. Stamatopoulos. Jag tror ändå inte att vi bär offside när den eventuella touchen skulle ha varit från Smedberg och Lense. Backlinjen som blir helt bolltittande. Bahoui. Quaison. Quaison skjuter! Oj! Här har du den här träffen som Bahoui sökte sig, försökte på dra ut mot hörnan till att börja med, för att sedan vika av, dyka ner, och det är en jätte... Bahoui, Quaison på djupet, Bjärsby följer med, Quaison avslutar! Klarar han där tillräckligt, en allbåge står rätt och räddar den där på ett bra sätt. Se så företagsam man är. Spelar väg med Robin Söder. Jätteläge för 2-0. Men Kenny Stamatopoulos ser till att göra nästan matchavgörande räddning i det läget. Fötter, titta hur många gånger han petar bollen. Titta hur många gånger han kan liksom flytta den i sidled och skapa det där läget. Fint vägg. Stark Goitom. Kontroll. En uppspelspunkt. Söder. På djupet mot Vibe. Som lurar Per Karlsson. Och kliver in. Ska gå för 2-0 Vibe. Stamatopoulos. Opoulos, men Per Karlsson bortvänd fullständigt av Viberg. Så Vibe som... Jakob Johansson. Sam Larsson. Jakob Johansson får nästa chans. Han gör en dribbling i det där läget. Och får sen bollen då. Här kommer skottet istället. Vilka möjligheter för IFK Göteborg. Andreas Alder flygförbannad nere vid sitt bås över att sitt AIK och släpper till de här chanserna. Nej. Sekvenser först IFK Göteborg, eller AIK åt ena hållet. Sen dubbelt upp från IFK Göteborgs sida som landar i det här avslutet från Vi. Och vi måste ta hjälp av bilderna, och det går inte att säga något annat än att det där är korrekt. Från min sida i alla fall. Ja, det råder ingen tvivel om att det är Vibe som spelar kort bak. Kort mot Per Karlsson. Det är rött! Det är rött! Ludvig Augustinsson med vänster. Två bra alternativ. Två rejäla hot. Vidar Augustinsson. Ja, det blir det. Och det är en bra frispark. Men Stamatopoulos håller koll på sitt hörn. Från Augustinssons vänsterfot. Starkt samtidigt av Stamatopoulos. Lorentzon lyfter. Och här kommer Markkanen! Av nick mot mål så kommer bollen att bli kvar där för en andra situation. Eller eventuellt en tredje situation. Norra stå. Quaison i frisparken. Drar en motmål! Och Alvåges räddning. Men oj vad han har fått göra med räddningar idag. Alvåge. Här är en bra till. Här är en Hjalmar Jonsson tänkt upp. Det är Johansson nu mot Goitom. Nu är Alvåge långt ute. Och Borges försöker loppa. Hinner han tillbaka Alvåge? Ja, han gör det! En ursäktande hand upp från John Alvåge. Liknande när Höje sprang ut lite galet, onödigt. Jag tycker liknande situation här. Det finns försvarare som kan hjälpa Alvåge i den där duellen bättre. Quaison in till Goitom. Eliasson får en ny chans. Det är en kopia av det som han gjorde alldeles. Vän och Goitom har sett upp det här läget och att Eliasson tar just ett. Men Alvåge ur det. Och som belöning får Eliasson ta sig ut här. Och slår den här hörnan, ser man kan göra det bättre än Borges. Här kommer den. Ja, det ser bra ut. Borges nickar istället! Och då klarar Alvåge även den. I sin första halvlek. Plus Per Karlsson utvisad. Här kan det komma en chans. Malik Mané. Han tar sig in i straffområdet. Ska han avsluta det här? Han gör det. Det är 2-0 till IFK Göteborg. Ja, det var risken som AIK tog. Bollvinstkontring.
lite chansande AIK-försvar som ställer offside istället. Jag tror Nils Johansson som gör det, som ger det här friläget för Mané. Undrar om han söker det bortre hörnet eller om han verkligen är så iskall att han söker tunneln på Stamatopoulos. Resultatet är i varje fall en 2-0. Och vad som ser ut att bli en trepoängare för Micke. När man bara har en ettmålsled. De ändrar sin idé när de tar in deras stora sjua som är extremt riktigt bäst där inne. Så då hade vi lite problem, så att precis den här riktiga anstormen skulle komma, då gjorde vi målet.